Det är nog bäst att det står. Då blir det en bra liksom vinkel. Håll med båda. Inte så nära. Jo! Backa, då ser man ju ingenting. Inte fint. Den här gången Vill gör du snabb bild. Grillad med bröd. Hej pojkar och flickor, det här är Butter Show igen. Nu visar vi samma gubbe, fast nu ska vi ta och upplöda den fullt. Fast då får vi visa det i nästa avsnitt. Av Butter Show. Sen får ni se en extra show. Som Som heter William Show. Så länge efter Butter Show. Ja. Nu kör vi en bana. Kan vi sitta ner då? Vi kör nu. Kör vi. Den här. Bråkmakas. Molkenberget. Vad är Molkenberget för någonting? Det är en bana. Nu är det något spännande. Ska vi se närmare bild? Nej. Ja, där. Perfekt. Nu går vi tillbaka. Nu. Nu. Nej, stäng inte av. Först jag säger hej igen. Välkommen till... Ska vi ta den? Ja. Nu. Temperaturen stiger. Nu. Kan jag få sluta? Det är ont i armen. Hej då pojkar och flickor och snart ska ni få se Williams show. Hej. Hej.